Femte raka segern, satt skönt. Jävligt skönt. Får man svära? Får man svära i LFC-TV? Alltid. Ja, vad skönt. hur upplevde du målet? Det varit lite omdiskuterat. Så det är jättesvårt för mig att säga. Men jag har svårt att säga att hon skulle vara offside. För en hörna är ofta någon spelare som ligger kvar ganska långt ner. Själv hade du ganska avgörande lägen. Två frilägen och fick en bra smäll i ena. Ja, men det är sånt som händer. Det var ändå okej. Men det är skönt att göra någon räddning också när det står 1-0. Att matchen står i vägen ändå ända in till sista minuten. Så att det är en rolig match för mig också. Får jobba lite i luftspelet. Så. Känns bra. Strålande insats kan jag säga. Men vad skiljer sig årets LFC mot förra året mer än alla poäng just nu? Vi är ett hungrigare lag. Vi jobbar mycket, mycket mer för varandra. Och som ett lag tillsammans så krigar vi. Vi hjälper någon om de slår en fel pass. Vi står inte liksom och gnäller att det är dåligt. Vi brukar vara höstens lag. Då blir vi nog rätt farliga nu. Ja, jag också funderar på det. Gör vi som vi brukar göra så kommer det här bli jävligt bra. Lycka till i EM. Tack så mycket.